Mix Megapols vardagspussel. I samarbete med V6 Tuggummi. Vi tänkte få riva rundtårta här, Peter. Du gör ju på det gamla vanliga sättet, för du är ju lite traditionell. Ett stycke spade. Ja, vi har ju tandtråd. Tyvärr har det blivit med mentolsmak, så det kan bli lite smak på tårtan. Men det här är snabbt, har jag sett, läst på internet. Är du med? Så många skivor som helst vinner. Klara, färdiga, nu kör vi! Så nu kommer snart tankta Agda och vill ha sin rulltårta. Nej, kom inte hit! Jag kan hjälpa dig, du är så jäkla långsam här borta. Kolla! Och nu med mentolsmak. Vi tar en paus medan han håller på det traditionella sättet. Vänta lite, det ska bli fina skivor här också. Mm, det är mentol. Vad äckligt. Hur går det? Ja, det är klart. Ja, nu blir det högertrafik.